Jag rappar nu på med aprilalmanackan. April, kärlek till ursprunget. Foton, norsk skogskatt och Karl den 16 Gustavs kröningsstol och dräkt. Förtröstan. Förtröstan är en fågel som känner gryningsljuset medan dagen ännu är mörk. Grattis till segern i ditt livs första tävling. Simtävlingen som fick det resultat att just du blev till. På våren ställer man fram saker. Då sätter man fram klockan. Jag hade 4 i psykologi på gymnasiet. Och fick ett heltidsgöra dygnet runt med min före detta man som jag var gift med. Som använder mig som sin psykolog. Ni ska våga säga eller skriva förlåt. Som är skygga människor. Jag säger aldrig detaljer om en annan människa. Jag har haft 2 andra förhållanden med en kille. Den första kunde jag inte lära mig tycka om. Och så gifte jag mig med den andra. Som jag älskade mycket. Och så var det. Den tredje älskade jag när vi var intensiva i flera år. När jag säger jag älskar dig till någon. Då är det med Guds kärlek. Och så att jag älskar den personen. Det sa jag aldrig till min första kille. Men till min andra. Jag har inte behövt psykolog för detta, om ni tror och anklagar mig att ni inte vill vara det. Utan det är era gamla problem med att ni fått vara psykologer åt era mammor till exempel. Nu tar jag det lugnt, ska äta ordentligt, sova gott och det göra det som jag tycker är roligt. Sjunga. Sluta anklaga mig att hota. Det är era sjuka fantasier. Jag är en viktig, sanningsenlig människa som har vandrat en del i livet. I den tredje killens liv med. Och målat en tavla av honom. När han bad om den kände jag att jag klarar mig utan den. Den tavlan skulle ändå bara ärvas av konstmuseum så länge den fanns hos mig. Man har väl lärt sig skriva testamente sedan barnsben med. Inte en tråd glömd. Säg inte till mig att jag tycker synd om mig för det. För det, då är det precis det du tycker om dig själv. Jag tackar Gud som tycker bäst om det minsta. Och jag har ju krympt lite sedan jag var 1,60 lång. Visst har folk stulit bibelstudier jag skrivit med. Men då tänkte jag att de behövde nog bara lära sig själva. Jag tackar Gud för det med. Ni kan tro ni har liv. Både ni och jag ingår i Guds plan. Ni kan tro att ni har kort liv. Vi ingår i Guds plan. Jag har insett att jag kan hjälpa till i Guds plan här nu för länge sedan. Förstår ni inte det där som ni säger att vissa ingår? Jag tycker bara synd om dem som inte förstår det redan nu. För de kommer känna sig så skitiga en dag som ska komma. Tala inte om ett helvete då. Det är ju sedan den onde som skitat ner jorden. När Gud har skapat allt från början. Då skapades ju även, ja ni vet. Säg eller skriv förlåt nu. Ni ska inte säga sluta klaga på din omvärld till mig.
Det finns händelser i våra liv som vi inte kan förlåta. Vid domen ställer Guds änglar Satan till skurk för dessa händelser, tror jag. För att jag tycker mig ha läst så i Bibeln. Det är så då folk kan känna sig olika skitiga. Jag är beredd på att det ska bli bra. Anklaga inte mig för att inte ha hjälpt till. Vilket ni gör. Ni anklagar. Anklaga mig inte för det här nu. De tokiga karlar jag har haft ska säga tack och förlåt. Och det har många människor problem med. I uppenbarelseboken står att deras guld och silver förrostat för länge sedan. Så är det. Sluta förtrycka våldtagna kvinnor, ni som skadat min kropp och själ och andras också. Men min ande klarade ni inte av att skada. Vi har ande, själ och kropp. Gud är namnet på Fader, Son och Helige Ande. Kalendarium i april. Aprilskämt på almsöndag den första. 17 skärtorsdag. Jesus sa att han är livets bröd och gör vatten till vin. Johannes 13:8, vers 10-12, 16-20. Johannes 6:53-54, 18 långfredag, Lukas 23, vers 32-43, Lukas 21, vers 29, Matteus 27. 19 påskafton, Matteus 28, 1-8. 20 påskdagen, Markus 16, Kristi uppståndelse, Lukas 24, 13-35, 3, 1,2. Kolossbrevet 3, vers 1-2. Jeremia kapitel 24, nattvard Matteus 7, vers 9-10, Lukas 11, vers 9-13. Annandag påsk, Lukas 24, lärjungarna i Maus. 30 valborg, konungens födelsedag. Första söndag efter påsk, Jesus går genom stängda dörrar. Johannes 20, andra efter påsk. Den gode heden, Johannes 10. Modern aprilläsning, första till och med femte. Psalm 4-8. Sjätte koloss 1, vers 1-8. 17 till och med 28. Första Johannes 1, vers 1 till och med 4. Till och med kapitel 5, vers 13, 21. 29. Andra Johannes. 30. Tredje Johannes.